Så, då går vi vidare på upptäcktsfärd. Här är dusch och toalett. Hundar får inte komma in där. Och här borta står vår underbara Gullanrullan och Zorro där under björken. Titta så fint. Johanna är borta och pratar med grannarna. Mm. Får vi se då. Om de har något att förtälja. Om de tycker att vi står rätt. Tycker jag också det är så svårt. För det är liksom inga, ser inga markeringar. Hur ska man kunna veta att man står rätt här? Vi får väl se. Vi får väl se, vi får väl se. Elen är här i alla fall. I den stolpen. Hur går det, Sklingan? Okej. Du har redan hälsat på grannarna. Jag har hälsat på grannarna där. De är jättetrevliga. Ja, vad härligt. Välkommen till yogafestivalen. Ja. Gud, jag är hungrig. Ja. Det gick bra. Den här ormen ska vi ha på taket så vi skrämmer bort fåglarna. Yes. Är det bara att kasta upp det var som helst? Ja, vi får väl ta en stege sen och hämta den. Det finns en stege där på... Men vart är solpanelen då? Jag tror att den är där. Ovanför förarsätet typ. En slämmig orm. Ja, det ligger den i alla fall. I dagens matlagningsprogram så ska vi ha lax med färskpotatis. Man får verkligen tänka på att alla saker är på sin plats. Vi vill ju ha liksom sopsortering, men liksom kladdiga laxpapper funkar ju inte riktigt. Och så slabbar man ner på golvet och det funkar ju inte heller. Får man ta upp det? Och så behöver man sätta på gasen. För att jag ska kunna steka laxen. Så tar vi lite olja som ska värmas upp. Jag har tagit upp laxen där. Nu ska jag sätta på. Ska se vilken det är. Där måste jag dra. Så. Så. Där åker den på. Så. Nu ska den värmas upp. Här ligger laxen redo. Men det är verkligen så här superkompakt living. Så det är spännande. Det är liksom fullproppat med grejer överallt. Skåpen är helt... Vi ska göra en husbilsvisning sen. När grejerna ligger. Och här kommer färskpotatisen. Yes. Som är klar. Perfekt. De små i alla fall. De små. Ja, nu steker vi lax och spetspaprika. Potatisen är klar. Stänger av fläkten. Johanna, hon pratar med grannarna. Här ska vi sitta inne för det var lite... Där sitter hon ute. Så då kommer fåglarna till oss och skiter ner i våra bil istället. Sa hon, tyskan. Ja. Det jag gillar med matlagning i husbil, det är ju att det är lite gammaldags. Man kan inte bara slänga in i mikron, utan man måste tänka ut. Och man måste spara och man kan inte ha med sig så mycket som möjligt. Och, ja, men det är liksom en långsamhetens lov på något vis som jag tycker är så fascinerande. Nu är vi ute på första kvällspromenaden. Dag 1. Här hittar du kläder för aktiv semester. Ja, vi har så mycket kläder så det behövs det verkligen inte något mer. Utegym, gruppträning, yoga, motionsspår, hinderbana, boll och pingis. Fast det är nog mer högsäsong tror vi. Där står det. Sportcamp öppnar för säsongen 13 juni. Det är dagen efter som vi... åkt härifrån.
Där är utegymmet där borta bakom staketet. Och där bakom, ännu längre bort, så är det Hundrastgård. Så dit ska vi gå nu så att han får springa lite. Och vänja sig lite vid omgivningarna här. Men det är väldigt lite folk där borta där vi bor. Toaletter, lekplatser. Här vet jag inte ens vad det är för grön gräsmatta. Ingen aning. De kanske spänner upp något nät och spelar badminton eller något, inte vet jag. Varför har man en sån här, kan man undra. Här inne är utegymmet, som i alla fall jag har svårt att tro att jag ska göra något, men Johanna kanske kan göra något, om det inte finns någon cykel. Nej, det var lite avancerat för mig. Tur att jag har cykel och skoter med mig. Det blir min vardagsmotion. Jaha, en hinderbana i sand, okej. Okay. Ja. Det skulle de göra med mig. Ja, precis. Och bortanför den där hinderbanan, där ligger Hundrastgården som vi ska gå till. Det gillar jag väldigt mycket. Här är hela hinderbanan. Där borta är några mål om man vill spela fotboll. Åh. Här har vi nu lilla Hundrastgården. Oj då, här var inte gräset klippt. Oj då, det är jättehäftigt. Det blir fästingvarning. Ja, lite fästing. Hunden ska vara rastad innan den besöker rastgården. Är det hundar i parken? Fråga om det är okej att komma in. Plocka alltid upp efter din hund. Det gör vi så gärna så. Ja, det var väldigt högt gräs. Men det tyckte nog han var roligt. Att springa i och dofta, eller hur? Mm. Ja, men det är roligt! Mm. Ja, så härligt! Mm. Och det är kul att springa här. Nähä, nu var du färdig. Det var inte så många kompisar här, hörru. Jag tycker vi ska fråga där receptionen när de ska klippa gräset i rastgården. För det är ju klippt här utanför. Eller hur? Ja, det är något med den här skogen. Det är något med den här skogen som vi älskar verkligen den. Det är liksom lövskog och barrskog och blåbär och... Väldigt mysigt. Så är det liksom lite golf mitt i alltihopa. Så att det liksom finns så många olika, 4 olika spår. Finns det olika längder. Jag ska ta kort på spårskylten sen. Är någonting. Ja. Ja, nu kommer myggen. Jag tror aldrig jag har sett så här mycket blåbär och lingon på
på det här viset i en tallskog. Så häftigt. Men nu kommer myggen. Och vi har inget myggmedel på oss. Så nästa gång vi ska gå i skogen så får vi ta på oss lite. Ja, men jag är helt kär i den här skogen. Wow, wow. Så här ser vårt camp ut just nu, dag ett. Cyklarna där och skoten har vi satt fast i cykelstället. Så nu ska vi in och göra kväll. Nu ska vi se om vi får igång varmvattnet. Vi tror att vi satte på fel kran, vi satte på kallvattenkranen, så det kanske är därför som vi inte fick till varmvattnet. Så nu har vi satt på varmvattnet och låter det rinna. Det ska komma luft, men det gör inte. Och det ska komma luft, men det gör det inte. Men det kanske gjorde det innan. När vi spolade i kallt. Kanske bara kommer luft en gång, eller? Nu går det, sklingan. Dag ett på Böda sand. Jo, det går bra. Ja. Jo, det är roligt. Ja. Vi spelar 500. Ja. Yeah. Hur går det själv? Det går väldigt bra. Oj, vad var det så lätt? Det, vi har ett spöke här. Ett spöke. Och regnet är bara för mer. Oj, vad det regnar. Morgon från ett regnigt Böda sand. Dag två. Den här natten blev lite... lite lång. Jag somnade inte förrän klockan tre. Men det är väl att vänja sig. Jag låg och lyssnade på ugglan. Det var lite häftigt faktiskt. Bara jag vaken och ugglan. Men sen somnade jag framåt morgontimmarna och nu är det dags att köpa frallor. För det måste man på Böda sand när bageriet är öppet. Så här nära har vi till bageriet. Där ligger bageriet. Så, undrar om man har sina grejer ute när det regnar. Man kanske ska fälla ihop. Undrar om man har sina grejer ute när det regnar. Eller om man ska fälla ihop dem. Får gå och spana på hur andra gör här. Som har husbilar. Nu blir det färska frallor. Gud så gott. Det är uppehåll. Skönt. Skönt. Har inte kommit några mer precis. Det är fortfarande väldigt, väldigt tomt här. Får nog åka upp någon gång i juli och se skillnaden. Åka och bada bara. Det vet jag i alla fall att i juli så brukar det vara kö här utanför. Nu är vi helt själva. Det verkar ju öppet för det är lite filtar och ljus. 8-13 är öppet. Ska vi se vad de har här då. Hej hej! Här blir det frallor vill jag ha. Böda frallor får det bli två stycken. Vi ska se här.
Ja, det ska bli en chokladboll med kokos, 2 stycken. Nu blev det morgonpromenad och köpa frallor samtidigt. De öppnar 8:00. Byn ligger öde. Den 2 juni. Det här är så bra. Kan man gå på toaletten när man har varit och köpt lite bröd. Här är Böda Sands historia. Om familjen Barkevall som tog över för 20 år sedan. Och nu är det dottern Anna. Anna Barkevall som håller i det hela. Ska vi se om det är några människor här då. Det är fräscht och rent och luktar gott. Härligt. Jag har varit och köpt 26 kronors frallorna. Hej hej! Där är en som kikar ut från toaletten. Det är så himla härligt att ha fönster på toaletten. Vi gillar det jättemycket. Vad mysigt det ser ut. Hej, Borro! Hej, sitter du där? Hej, gubben! Du tittar bara på fåglarna. Jaha, campingbilen. Hoppas han kommer att vänja sig vid campingbilarna. De tycker han inte om. Nu är det första frukosten på Böda. Det blir lite citronvatten, lite ägg, lite Böda-frallor. En ingefära bit. Det var väl min frukost tror jag. Sen en liten frukt på det. Och Sklingan, hon äter gröt. För du ska ju göra något speciellt idag. Gröt, fralla med marmelad för en gångs skull och ost. Ägg och te. För jag ska hålla ut i 25 kilometer i skogen. Ja! Yay! Herregud. Det här är lite jobbigt tycker jag att... Hundar inte ens får vara på stranden så här på lågsäsong när det inte liksom är en enda människa här. Det är ganska långt för mig att gå till hundbadet allra längst bort på campingen där han får vara. Men jag vill ju följa regler också såklart, men den regeln tycker jag är lite dum. Jag tycker att det borde finnas någon mer plats där hundar i alla fall kunde få gå. Här håller de på att bygga upp Space of Love som börjar imorgon med lite tält och informationspunkter och anslagstavla och lite sånt. Och vi får väl gå och leta efter det där hundbadet då så att vi kan i alla fall få känna lite hav idag, Sara och jag. Dag 2. Och det är fortfarande inte mycket folk här på Böda Sand Camping. Så det går ju att komma hit på försäsong och eftersäsong som sagt. Och inte ha så mycket folk om man inte gillar det. Underbara... Vad heter den? Ginst? Nej. Vad heter den här nu igen? Ja, jag får undersöka det. Så vackra. Och här är ytterligare en nedfart där vi inte får komma ner. Där det är förbjudet att gå med hund. Ja, du sa då. Lite till får vi väl åka gå då, sa då. Inte för jag tror att du vill bada och inte jag heller. Nej, jag tror vi vänder. Eller?
Idag blir det lite isterband, grillad paprika, basilika och stekt potatis. Inte fy skam tycker jag. Mums, mums. Här är de nya stugorna som har fått hängmatta och blivit jätteuppgraderade. Men de har fortfarande inga toaletter, hörde vi talas om. Eller hur? Nej. Visst var det? Och nu börjar festivalfolket komma här. Åsa och Elin som är volontärer där. Så nu börjar det hända lite grejer och tält börjar komma upp. Och titta, nu har lilla festivalreceptionen kommit upp. Välkomna till Space of Love, Zorro. Kärleksfestivalen. Titta vad fint. Och sen är det den här anslagstavlan som jag älskar. För där sätts liksom program och information upp. Det är liksom den här gammaldagsa stilen. Det är liksom inget digitalt, utan här sätts upp med vanliga papper varje dag. Vilket program det är. Det gillar vi. Och imorgon börjar det. Titta vad fint. Det här med lyserna tyckte jag var jättefint. Och hängmattan. Det var de här röda stugorna som var ganska skrufsiga innan. Som de verkligen har satsat hårt på nu. Det var ju roligt. Härligt att de satsar på barnen. Det är klart det är väldigt mycket barnfamiljer som kommer hit. Framförallt kanske på högsäsong. Så de har fått värsta Klätteborg rundan här, eller Klätteborg. Jättehäftigt. Och nu här borta är det lite mer. Hej. Hej hej. Nu ska jag ut och cykla. Det är så underbart när man har svaga ben och kunna ha hjälpmedel som gör att man kan röra på sig och cykla utan belastning. Nu ska jag se var hundbadet är. Här är det ju inte. Jag vet ju att det ligger en längre bort. Men sen tror jag det ligger en i andra änden också, så jag får helt enkelt köra runt hela campingen. Tills jag hittar, nu börjar det komma lite festivalfolk. Och här sätter de upp tälten. Titta vad fint det blir. Hej hej! Titta. Tält, festivaltälten. Det är en jättefin cykelväg här runt. Här var också en nedgång. Inga hundar. Här är den här vackra ginstbusken, som jag tror heter ginst. Jag är inte helt säker. Där borta är något skepp som skymtar genom tallarna. Det här är så bra för mina knän och ben. Nu ska jag cykla 2 gånger per dag. Minst. Det här känner inte jag igen, att det var någon liten lekplats där också. Så fint så. Här är också en nedgång till havet. Inga hundar. Jag tror att det är den här längst ner tillåtet för hundar. Så dit får vi gå eller åka med Zorro. Nedgångsgiraffen. För här har de ju ingen hundförbjuden skylt. Strandstiggiraffen. Så här får man vara om man har 4 ben. Titta så fint. Åh! Älskar de här sanddynerna. Det är liksom lite skånsk, danskt, utländskt. Och så den här fantastiska
vita sanden. Hej igen! Röda sand. Röda vukten. Inte en kotte. Så långt ögat når. Inte en hund heller. Det är för lite bänkar tycker jag. På en strand. Det skulle vara fint om man kunde liksom sitta på en bänk och titta på havet. Men den här kan jag ju sitta på. Trampbåtar, det är en klassiker. Oj vad man har gjort den när barnen var små. Det är så himla härligt att vara här. Man ser att festivalen börjar byggas upp och vissa affärer är öppna och säsongare finns men alla har inte kommit än och det är liksom som att campingen börjar vakna och då får vi vara med på det tills det blir jättemycket folk. Ja, det är härligt. Jag ska leta efter en liten platt sten för jag har köpt några färgpennor som man kan måla på stenar med. Det tänkte jag att jag kanske skulle måla såna här lite mandala-målningar på en sten som jag ska hitta då. Förra året vi var här, vad gulligt med alla hundtassarna. Förra året så var det lågvatten och då var det som en sandbank man kunde springa på ut i vattnet. Vi får se om det blir det i år. Have a great day. Och duschar. Familjerum, undrar vad det är. Kanske byta blöjor. Nu är det rycket. Morgon dag 3. Vi är i Hundrastgården och den är helt nyklippt och det sa vi till om igår. Så det känns så härligt tycker jag. När man säger till och önskar någonting och så blir det liksom resultat med en gång. Ska du på Space of Love? Ja, i alla fall. Man är spejsad om man säger så. Man jag förstår. Man går lite hit. Ja, ja. Så nu ska vi hitta rätt plats till dig. Perfekt. Yes. Det här är härligt tycker jag.
Det är inte sol. Då skulle det vara ännu härligare. Men liksom disken är gjord. Frukostdisken är gjord. Där är mobilerna på laddning. Vi sitter här och tittar på havet som skymtas mellan tallarna. Och så har vi satt upp vimplarna. De går ju inte att sätta upp direkt innan markisen är ute och det blåser för mycket, så det förblev så. Jaha, och ikväll så öppnar bastun och poolen där borta. Så det kanske blir ett litet dopp där. Vem vet, men nu gäller det att njuta med nymålade tånaglar. Och nu fick vi en liten gäst. Tack snälla. Eva Lundqvist från Sollentuna. Ja, och Schweiz, när kan vi bjuda på honom? Jag får inte ta bort det. Ja. Den har ju gått den här schamanska healing. Sitt och sover den där. Du då, Gerda? Jag tankar vatten, det tar en liten tid här. Tankar du vatten? Men vi har bara vatten här i 2 dagar och det är redan slut. Ja, vi har 1/3 kvar nu. Och det var full tank? Det är fortfarande lite kvar. Eller det vet vi inte förresten. Ja, det stod på 3/3, men det kanske var precis så att det nådde dit. Så nu måste man tanka och det går väldigt, väldigt långsamt. Ja. Men ska man stoppa in lilla pipen så? Nej, annars kommer det ut vatten. Jaha. Kommer det ut vatten då? Oj, jag stoppar in det för långt. Ja. Det kanske blir något baksug på något vis. Ja, du hade rätt. Då kanske jag hade stoppat in lite för långt. Ja. Nu gick det lite. Nu klunkar det lite, men det går ju inte jättelångt. Vad heter det? Men det går lite fortare nu i slutet, verkar det som. Ja, okej. Okay. Det börjar med ja. Men jag kanske råkade göra så att den täppte till det. Ja. Vad vet man? Det är ju mycket man ska lära sig, Zorro. Och nu ska vi ju gå och bada. Ja, i havet. I havet! Ja. Till och med jag! Det är ju faktiskt var filmbevis när jag som är en badkruka ska bada. Jag har ju faktiskt bikini och... Vad heter det? Badrock? Eller morgonrock? Badrock på mig. Och havet ligger ju så nära. Och så tänkte jag så här, jag kan ju inte bara skylla på att det är kallt väder och det ena med det andra. Det är ju bra att bada. Alla väder är bra att bada. Så då får jag väl göra det nu. Det gör väl inget om jag fryser lite. Så nu ska jag utmana mig själv och gå ner och bada. Fastän det är muligt och fastän det är kallt och fastän jag fryser lite. För jag hoppas att det blir bra. Och så är jag så nöjd med våra vimplar där. Det blir lite festivalkänsla över det hela. Fastän vi inte har markisen uttagen än. För vi tycker att det är lite blåsigt sådär. Så det känns lite onödigt att ha den. Och inte har vi några stormband heller. Det är mycket man kommer på också. Som man vill ha. Jag vill ha någon sån här magnet för knivar. Och jag vill ha tandtag så jag lättare kan ta mig upp. Stormband till markisen. Ja, jag har en lång lista. Men, man får väl köpa lite efterhand och se vad som är absolut nödvändigt. Men nu ska jag utmana badkrukan i mig. I'm from France. Yeah. You're from France? Yes, you've gone all the way to here? No, I live in close to Stockholm. Okay. So, yeah. Yeah. So nice. And how did you find this festival? I think I found it through synchronicity. Yeah, just okay. Happened. Och nu kom Emil också. Yeah. Vi blir mer och mer vänner här på festivalen. Ja, curtains, yeah, perfect. Yeah. Mysigt. So if you go out there, maybe if you take it here and go out like this. So we are on the same spot here. Yeah, nu ska Emil mäta. Får vi se om det är 4 meter. Do you speak Swedish or understand Swedish? Du förstår lite. You can prata. Yeah. But I like to practice my English as well. So now we'll see if it's 4 meters. 2, 3, yeah, maybe it's exact. It's like 4 and 10. Yeah. Maybe
3,98. Hörde du, det var bra ögonmat. Nu ska jag ta första badet. Det är svinkallt. Det är inte skönt. Sen 2.15, sen 2.30. Så man ökar liksom. Vad pratar du om, Wim Hof? Fyra. Ja, vi kör ju Wim Hof-andning. Mm. Och sen så blev jag inspirerad av Emil, för han gjorde det hemma. Mm. Och då körde vi en som var lite enklare. Den körde vi ganska länge. Mm. Sen såg jag att Emil hade börjat köra en mer avancerad. Mm. Och den satte fart, men då körde jag en annan tydligen då. Vad är det bra för då? För att få in, för mig blir det inre frid liksom, inre stillhet. Jag kan släppa grejer, jag kan ju fokusera på någonting som jag vill släppa liksom och bara verkligen släppa det sen i sinnet liksom. Och så bara känner jag sån här inre frid ett tag. För att få sköna känslor liksom. Ja. Och för Emil är det samma? Eller vad ger det dig? Och Wim Hof andas? Nej, men det blir tomt ett tag liksom. Ja. Tankarna försvinner så. Tankarna försvinner och det blir tomt. Det blir egot försvinner det. Ja. Det låter skönt. Det kanske man ska testa. Här sitter vi och väntar på solen. Så vi kan ladda mobilen här. Men det fanns bara två kvar. Ja. Nu blir det lite glass här. Där står den. I väntan på solen. Men vi får bada fastän det är mulet. Och äta glass och ladda fastän det är mulet. Nu. Nej, ska det komma? Ja. Nu har vi Emil där till granne. Och där borta är också någon som vi kanske tror är Space of Love. Vi får väl se vilka som dyker upp här runt omkring. Eller om det blir lite luft emellan. Emil kanske kommer sova bäst av oss alla. För nu har han tagit ner tredje madrassen här i sin fina campervan. Titta där, det är både liksom liggunderlag och bäddmadrass och vanlig madrass där. Kanon och ett litet kylskåp där som går på el. Ja, det är ju kanon. Så går ju också att bo. Ja, fick jag kottterapi. Ja,